Tja som helst, välkomna till en ny video. Det här kommer bli en liten highlights-video, låt oss säga. De roligaste stunderna från min kompis Lennon. Eller ja, Lengut som vi kallar. Lengut har varit namnet sen alltså 4 år tillbaks. Så har det bara varit Lengut. Men i alla fall, för er som inte vet, så har jag och Lennon känt varandra i hela livet. Alltså bokstavligt talat hela livet. Här har ni bilder på 2004 när vi är med varandra på dagis. Sen så gick vi med varandra på dagis. Hela dagistiden. Sen gick vi på lågstadiet hela perioden där med. Och sen nu går vi i högstadiet tillsammans också. Så vi har liksom varit med varandra hela livet. Och vi har varit jävligt bra vänner under hela den perioden. Så nu kommer vi ta ut alla highlights som vi har fått på film då med Lengut från typ 3 år tillbaks. Ni kommer aldrig få se alla highlights, för allting är inte filmat. Men ni kommer få se de jag har filmat sen jag började med YouTube och så vidare. Och ja, så får ni höra vilken person Lengut är i de här videorna. Och ja, det är han som skrattar högst ifall ni undrar. Ja, jag hoppas ni gillar videon. Lämna en like och skriv en god kommentar till Lengut i kommentarsfältet. Så ja. Nämnde du dator? Jag har någon annan. Nej, vilken jobb sitter jag bredvid? Bra. Cykling och minuta. Hej, nu Lengut. Nu. Kom igen! Ja, det är med våra... Nej, på knä, fungerar! Jag tar några kulor för dagar och bara... LAPP! En flaska tar med, alla bara... LAPP! Ja. Vi får la. Aj aj aj. Det tycker du. Du blockar mig. Kolla på ditt huvud, tack! Och så kom vi in i sig. Kom en trea. Åh, här! Vi kommer in där! Jag slår ner dig! Men jag var feg på det! Okej. Nu kommer Petter, kolla, det är Petter! Nu kommer Petter! Nej, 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 nej! Men var det inte en till som fattig? Jo, det var en... Vad händer? Vad händer? Hoppa på, hoppa på! Jävlar! Han tog mig! Han flög ur moppen! Han flög ur moppen!